Varsen med 100 meter kvar till start. Och där har bilen släppt fältet i dagens nionde lopp. Snabb ut mitt i banan 4, Roxy Trio längre utifrån 8, First Enjoyment. Där bakom följer 2, Gärdet Pavarotti och 3, Gothic Turner. Stor markförlust i starten för nummer 6, LA Tromp. Då är det galopp för nummer 8, First Enjoyment, utvändigt om ledande 4, Roxy Trio, som strax går ur den första svängen. Framåt först i andra spår då 3, Gothic Turner i rygg på ledaren följer 2, Gärdet Pavarotti. Som tvåa i andra spår finns nummer 7, Thriller Ted. 500 meter på kilometertiden, 1.15 ungefär. I tredje spår, en bit ner i kön, hänger nummer 5, Out of Sterling. Vi var där framme i ledningen. Jeanette Gustafsson med nummer 4, Roxy Trio, som nu har drygt 1300 meter kvar till mål. Nummer 3, Gothic Turner, har kommit ner i rygg på ledaren. Som trea på innen då, nummer 2, Gärdet Pavarotti. Framåt först i andra spår, en bit ner i kön, 7, Thriller Ted. Strax passering 1000 meter, 4, Roxy Trio, varvar på kilometertiden 15,3. Längre ner i andra spår, tredje utvändigt 12, Emil Tuffing, ut i fjärde utvändigt nu, nummer 11, Kjellna Orlando. Tittar vi på innerspår har vi fjärde in för ett Baby Bell, 50 invändigt 10, Attitude Pellini, lucka till 5, Out of Sterling, 8, First Enjoyment och 6, LA Tromp. Strax ut på den sista bortre, 800 meter kvar nu för ledande 4, Roxy Trio, som snett utvändigt har nummer 7, Thriller Ted. Där bakom är andra utvändigt 9, Odin Tull, i rygg på ledaren 3, Gothic Turner, 3 utvändigt 12, Emil Tuffing. Då attackerar nummer 12, Emil Tuffing, via tredje spår. Först ut i tredje spår, 9, Odin Tull, 1500 efter 16,0. Här kommer 9, Odin Tull, via tredje spår, med där bakom som tvåa i tredje spår, 12, Emil Tuffing. Men i ledningen allt jämt, 4, Roxy Trio, som är inne i slutsvängen, har 400 meter kvar. Har nummer 7, Thriller Ted, på utsidan i tredje spår. 9, Odin Tull, där bakom 12, Emil Tuffing, som tvåa i tredje spår. Nu via fjärde spår, nummer 12, Emil Tuffing. När klockan ringer så är det 7, Thriller Ted, som har tagit över. Men 9, Odin Tull, på utsidan, här kommer 12, Emil Tuffing, längst ut i banan. Det står mellan Thriller Ted och Emil Tuffing. Thriller Ted invändigt, Emil Tuffing kommer närmare här, längre ut i banan. Men grepp invändigt just nu för Stenort! Resultat till lopp 9, V3-2, amatörkustmatch, Malta Åby, P22. Här segrade nummer 12, Emil Tuffing och Jörgen Åsén. Två blev 7, Thriller Ted, Håkan Borg. Trea blev 9, Odin Tull, Olof Thorsson. Ordningsföljd 12, 7, 9. Segrande Emil Tuffing är uppfödd av Stall Små Kusar HB och AD Graf AB. Ägd av Stall Små Kusar HB, V5 Isol AB och AD Graf AB. Tränad av Anna Forsell från Axel Walla och körd av Jörgen Åsén. Vi hälsar kretsen kring Emil Tuffing. Välkomna fram för prisutdelning i vinnarcirkeln. Varsågoda.
Jörgen Rosén får ytterligare ett fint pris att ställa i bokhyllan då han vinner amatörmatchen mellan Malta och Åby med Anna Forsells Emils Tuffing. Grattis! Tack! Kände du att du vann? Jag trodde faktiskt inte det. Hur känner man sig direkt efter mållinjen då, när man liksom har gjort allt rätt och inte riktigt nå fram? Fan att inte loppet var en meter till. Hur kändes det 350 kvar då? Ja, då var jag rätt knall på att vinna. Hur knall då? Ja, jag trodde det var Torsen och slå. Den kändes som att jag hade slagit redan. Hur känner man sig upploppet ner? Är det inte riktigt händer det man vill? Ja, man försöker bara jobba så gott det går. Och så får man hoppas att den andra jäken som leder stannar lite då. Vad kan du berätta om loppet i övrigt? Ja, det var ett smärtfritt lopp. Så jag hittade ryggen på Torsen direkt. Och det är målet med loppet, att få en bra rygg? Ja, det var det ju. Från sporthåll så är det inte så mycket att be för. Va? Vad fick du för information från stallet? Ja, från vissa håll var det stenklart. Va? Men jag har ju hört de här grejerna förr. Va? Så det var ju kul att gick vägen. Hur viktigt eller hur roligt tycker ni det i OBs amatörförening att det kommer gäster från Malta, att ni åker ut och ni kör mot varandra de här kuskmatcherna, banorna emellan? Ja, det är ju hur trevligt som helst. Va? Vi hade ju för några år sedan ett utbyte med Tyskland och det var vansinniga trevliga resor. Inte bara för den sakens skull, men det var goda vänner att ha att göra med. Och i dagens lopp, det var 6 stycken svenska kuskar, 6 maltesiska. Märker man någon skillnad på hur man kör sina hästar liksom? Jag märkte ju ingenting. Jag såg att det var några som hoppade och några hängde i tredje. Jag hade full fokus på att hålla ordning på mig själv. Du jobbar ju hos Stall Denko. Hur verkar det med Solvato? Jag tror det verkar så bra som det går i alla fall. För det är, han ser och han lyser hästen i alla fall. Grattis. Jättetack. Jörgen Rosén, Anna Forsell, Emil Tuffing. Och då ska vi få segerflering i lopp 9 V3, hans andra avdelning amatörkuskmatch Malta-Åby. Här kommer 12 Emil Tuffing, tränad av Anna Forsell och körd av Jörgen Åsén.